Varför är jag medlem i Riksförbundet Hjärt-Lung? Jo, för att jag har levt med KOL väldigt länge. Under många år lyckades jag hålla sjukdomen på plats genom att träna. Sen en sommar så blev allt sämre. Jag var inlagd på sjukhus 3 gånger den sommaren och kom inte ens upp ur sängen på egen hand. Jag kunde inte ens gå till brevlådan. Långsamt började jag bygga upp mig själv. Först med fler turer till brevlådan, sedan med 5 minuter långa promenader, ända tills jag klarade att gå i en halvtimme. Min disciplin är inte fantastisk, men genom Riksförbundet Hjärt-Lung fick jag tillgång till olika aktiviteter så att träningen nu blir av. Jag går på vattengympa, lättgympa och så styrketränar jag 1 gång i veckan. Och när jag tränar så orkar jag också leva. Därför är jag medlem i Riksförbundet Hjärt-Lung.